Tjenare mina vänner och välkomna tillbaka till Tabs Totally Accurate Battle Simulator. Det där lustiga spelet med konstiga grejer som händer hela tiden. Och det var nyss en ny uppdatering, men jag ser inte så mycket som har hänt. Men jag tänker att vi kör vidare på simulation-området då. Men jag har inte gjort så långt, det var svårt det här med simulation. Så jag tänker att vi kör vidare i den här Port King. Oh, just det här har vi bara sett värt. Åh, kolla, det är såhär som har svärdsgubbar på sin sida. Zooma in och så. Det är skelett. Vänta nu. Tre knights, en liten snevriden kung, massa healare. Okej, och så ninja längst. Det här kan bli jättesvårt. Men, jag har inte gett upp än. Kolla här nu. Wow, det här är perfekta läget att använda sån här. Det kommer bara studsa rakt på dem. Och sen är ju frågan, vad ska jag använda sen? Jag vet inte. Jag har ingen aning vad som är bra mot de här. Balloon Archers. Jajelåda. Jag ska vara en sån. Kanske. Kanske börja med att köra en bara att de springer in. Jag har några painters som kan gå in från sidorna. Där nere också. Går de runt och det blir jättebra. Och så kommer musketör. Och så sen. Alltså vi har mycket kvar. Vi har ju jättemycket kvar. Då är frågan om vi ska göra någonting lite nasty. Vi gör en reaper. Som kan komma här nerifrån. Jajelåda. Och sen massa skelett. Blablabla. Så. Nu är ni. Kolla. Det där var lite efter. Oh snap. Yes. Wow. Jag träffade mitt. Jag dog inte jättemycket av dem. Men gör en grej. Oh snap. Kolla nu. Oh yes. Ah, då ramlade det. Ah, det är fantastiskt. Reaper! Det är du mot kungen! Om Reaper dör så kanske vi också dör, ja. Men om vi tar ner kungen, då har vi en chans. Okej, den här kommer ramla ner. Nu tar jag den här grabben. Nu, vi tar kungen. Kungen! Dunk! Ha! Jag träffade dem! Oh! Yes! Okej, det räckte inte. Sänk kungen! För guds skull, sänk kungen! Ja! Yes! Åh nej, ninjer. Yes. Vi klarade det. Tjoho. Ja. De blev en, tror jag, eller? Ja, de dog. Yes. Yes. Och det var ju jättebra. Alltså, allting var tack vare Reapern, tror jag egentligen. Fast när kungen tålde mycket. Och sen här gjorde det här var jättebra. Vilken grej. Vilken start. Jag tror det skulle ta jättelång tid. Oh, jousters. Ska vi göra något crazy? Vi blockar dem med mammutar. Okej, vi blockar bara med en mammut, antar jag. Och så kommer de där springa mot sidorna, så kommer de bara rela sig. Sån är jag. Har vi råd med tre? Nej. Är det värt det? Ja. Okej, kommer här bakom. Så, perfect. Kolla nu. De springer mot sidorna. Kolla nu, springer in på sidorna. Kolla nu. Yes, de ramlar bara ner. Yes. Nej. Mammutar. Nej! Mammutar! Ramla inte ner! Mammutar! Yes! Vem är det som är den? Ja, vi klarar det! Någon som jag stampar på. Det var ju jättesmart. Smart att han är. Nej! Alfredo håller bara ner. Ja, det är lugnt. Det här var ju spännande. Den gick verkligen bara direkt på mina mammutar där. Det gick ju jättebra. Vilken grej. Wow. Okej, så första som hände är som där hoppar ner på mig. Men om vi då vet att de ska hoppa ner på honom typ. Det blir jättebra. De hoppar ner på dem där. På honom, han står där. Och så bakom honom. Vi behöver inte ha dem, man håller på med. Då ska jag göra så här. Då gör vi Thunderblast. Så här. Pep. Och så har vi en kanon. Kanon. Okej, ta bort dem där. Kanon där. Thunderblast. Förhoppningsvis så tar de ändå det som är först. Så, gör en grej. Nej, de hoppade fram. De hoppade över allting. Kanonkalle. Boom. Ja, kanonkalle. Ladda om. Okej. Ladda om kanonkalle. Okej, det gick inte så bra. Det gick inte jättebra. Jag skulle kunna säga att det gick jättedåligt. Men inte den, riktigt där. Vi tar ändå en kanon här framme. Två kanoner som skjuter rakt fram. Och sen har vi massa med såna här gubbar här. Vi är väldigt crazy nu. Jag vill bara se honom hoppa vidare. Ah nej.
Åh nej, hörni, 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 vi måste vända om här. Åh nej. Åh nej, nej, lägg på mig. Wow, det gick inte bra. Okej, vi måste tänka lite nu. Nu får vi göra lite crazy. Vad händer om vi gör två Pirate Queens? Så här. Då kommer de hoppa på dem där, de missar. Och så går de hit tillbaka, då slår de på här lite grann tills vi får specialkraften. De får alldeles snart. Specialkraften. Specialkraften. Och nu. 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 Just det. Specialkraften. En till. En till sån. Yes. Alltså jag säger ju det. Okej, specialkraften antar jag. Vem lever? Det är du som lever. Ja, alltså jag säger det. Pirate Queen är bäst. Wow. Nej, de har såna. Har de med på andra sidan också? Inget dolt här eller? Nej. De har det med Jesus. Nej, inte Jesus. Zeus. Det var Zeus för Jesus. Okej. Okay. Ja, ja. Och det här är ormskyttar. Nej, är det fyrverkeri kanske? Jag vet inte. Det är svårt att se skillnad på dem. Den här den är jag lite rädd för. Den där kan bli farlig. Här. Och så har de det är så där igen. Ah. För tusan. Men om jag då istället bestämmer för att ställa mig och skjuta dem där. Och sen så går vi här nere. Jag vill ha några eye charger också så där. Bang bang bang. Zoomar in lite igen. Så har vi en valkyrie som kommer gå flygande, inte gående. Och så sen efter det, då kör vi massa squires. Jajamän. Jajamän. Grabbarna är redo. Kolla nu. Kolla nu. Där då vad det nej. Nej. Grabbarna. Grabbarna var ju redo för allt. Ja, det här var inte så bra. Jag tror de ska flyga rakt över. Åh, vi klarar det. Hej. Nej, nej, nej. Det är han. Det är han. Han där. Det är den där gubben. Som jag aldrig ser rätt namn på. Gå sida. Gå sida. Nej. Haha. Nej. Okej, okay, vi tar dig. Och så flyger jag som en... Oh my god. Nej, nej, nej. Just det. Nej, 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 nej. Åh. Okej, okay, grabbar. Grabbar. Oh my god. Okej, okay, vet du vad? Jag går till sidan. Jesus. Ah, nej. Okej, okay, du är den som är kvar. Vet du vad? Du är den som är kvar. Nej. Tusan. Wow. Wow. Det gick inte jättebra. Det är okej. Okay. Katapult. Vi kör med vår katapult där. Varför inte? Och så sen så kör vi med en kung. Jajamän. Med några healers. Kungen kommer så längre fram. För vi vill att kungen ska ta aggro där. Och då är frågan om det kommer... Kommer det här göra jätteont? Jag tror det. Det kommer göra jätteont. Bardarna kanske kan ta lite smällar först. Så, nu kör vi. Nej, nej, det gjorde jag sig själv. Okej, jag ska byta ut den. Byta ut den. Vad är den andra? Den är bättre. Wow. My boy. Alltså, på riktigt. Nah. Okej, där. Du ska skjuta över där, tänker jag. Klarar du av det? Yes. Okej, vänta. Vänd om. Hupp, du, du. Jag håller med. Nu. Och så gör vi så här. Okej, där skjuter vi. Får du ner nu, eller? Åh, nära. Går det bra där nere? Det går bra där nere, det är bra. Gör en grej, kolla nu. Titta noga nu. Nej, jag missade! Titta inte! Haha! Vem tror ni att ni är? Ah, jag blir healad! Da-da-da-da-da-da-da-da-da. Haha! Aj, okej, vilket liv det var. Har vi en andra gubbe kvar? Nej, det är bara, vi har bara kungen kvar, men det är okej. Okay. Den där ska vi köra sen, den är lite rädd för, men... Oh, vi tog den! Oho! Just det, ja! Grabben! Hopp! Det får vara bättre att gå där uppe eller gå nere, men nu går jag här uppe. Full liv! Full liv! Då, jag håller med! Wow! Au! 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 Hörru! Hörru, grabben! Ohohoho! Han sköt nästan... Vart tog jag vägen? Där borta. Wow! Alltså, jag vill inte skjuta igen. Det hade varit jobbigt. Det här går ju flytande. Vilken grej. Oh, wow!
Kungen är kungen och kungen är djungeln. Ah, det gick jättebra. Badang! Yeah, boy. All right. Oh, snap. Surrounded. Okej, okay, så... Oh, nej, de har Oscars. De har flera Oscars. Det är ingen bra alls. Det innebär att jag kommer måste köra... Oj, vilket ljud det blev. Det innebär att jag kommer måste göra massa skelettarmé här. Kolla nu. Pip. Hoppas de inte går ner. Hoppas ni står där uppe en stund. Ja, okej. Okay. Så har vi en sån där på varje. Perfekt. Och så har vi några vampyrer som kan flyga ut. Jajamän. Killen är beredd. Så har vi några skelett här framme. Okej, okay, det här blir Skeleton Army, säger jag. Army of the Dead. Så har vi en i mitten också. Right, ska vi se hur bra det här går. Skeletten, ni hoppade ner va? De går ner. Okej, okay, ja. Kan vi ta ett skelett? Nej, vi tar inte den. Okej. Okay. Det var en det var en pirate king här, eller captain. Aha! Au. Nej! Oscar, du är sjuk. Mina skelett. Åh, oh, mina skelett. Jag älskar mina skelettisar. Oho! Just det. Oh my god. Jag ska ta den här. Det är mitt enda mål. Oscar. Aha! Åh oh, nej, han skjuter, han kommer skjuta mig. Oscar! Au, hej! Vänta, tog vi den andra sidan? Ni tog den andra sidan, fantastiskt! Jag ska stå lite på avstånd så inte alla tvärdör här. Vi klarar det! Wow, på första, jag säger ju det. Oscar, vi tar till facet! Galet! Vilken army, alltså. Army of the dead! You're in my army of the dead. I don't know. Läskigt gammal spelreferens. Whatever. Oh, nu ska jag göra en siege. Så nu ska jag på dem. All right. Så nu står de där uppe. Om jag inte är för nära, då kommer de inte skjuta för. Så då kommer de gå ner. Och det är en bra strategi, tror jag. Lite skrämmande, måste jag säga. Lite skrämmande. Men vi ska ha Oscar. Allt kommer bli bra med Oscar på vår sida. Jajamän. Och sen så har vi Sköldbär, vi har Services, vi har Hoptites, amen. Och så har vi Snake Archers. Vi har fler Snake Archers här borta. De är lite grann för att skapa lite otrygghet. Oh snap, det är för nära. Då kommer de skjuta direkt. Nej. Jag har lärt mig om jag misstag. Har jag det? Okej, sen har vi... Oh, Berserker kan hoppa in direkt. Kan du hoppa uppåt? Jag vet inte, vi prövar. Det här var coolt. Och sen kan ni... Nej. Ni kan gå här bakom, tror jag. 200 kvar, okej. Okay. Ja, men då tar vi två headbutters. Ni kan komma här framme. Så, kolla nu. Åh, de hoppade in! De hoppade bara rakt över! Yes! Ormarna gjorde sitt jobb också. Fantastiskt. Wow. Hörrni, Oscar, löser ni det här nu? Oscar, gör en grej. Ta kungen. Okej, okay. Vi är lite i vägen för varandra här, kompis. Du är också i vägen, kompis. Det är emellan. Nu. Nej, okej, okay. Ladda om. Där kungen ska jag ta. Oh, snap, de kommer emot det. Oh, bra. Eller nu är ni, oh, de kommer emot det. Jag flyttar mig lite längre bakåt. Och så tar vi honom nu. Nej. Men vad, det händer ju ingenting. Jag skjuter. Ah, okej, okay. Oh my god, den bästa Oscar är du. Jag är den sämsta, ja. Okej, okay. Tydligen så... Oh. Den här Oscar var inte lika bra. Så den här Oscar som är död. Okej, okay. Det är bara du kvar. Oscar, jag kan tydligen inte styra dig. Allt blir fel. Oh, snyggt. Ta den här. Oscar, ladda om, Oscar. Nej, ladda om. Du har det här, Oscar. Jag har skjutit dem. Skjutit, du har en shrikes, Oscar. Oscar. Ja, det är en gubbe kvar. Okej, okay, Oscar, vänta. Vi chillar kvar lite grann här. Nu så. Nu kommer han där. Ta honom. Det är bara du mot han. Åh, oh, han missade. Ta honom. Visa vem du är. Du är Oscar. Så yes. Wow. Det där trodde jag inte skulle gå på första gången. Det här tänkte jag, det kommer ta lång tid. Men det gjorde det inte. Fantastiskt. Oh, wow. Hur många kvar är det? Det är två kvar. All right. Oh, snett. De har Grim Reaper. Okej, okay, så undrar om jag...
Jag vill nästan... Vet du vad? Vi gör så här. Vi går in i renaissance. Och balloon archers. Jajamän. Du hörde mig. Du hörde helt rätt. Lite balloon archers. Så ja. Jajamän. Och sen så kommer framför dem massa fencers. Jajelåda. Jag är inte reddis. Och bakom dem så står det några såna här. Jajelåda. nu har jag bara inte så mycket kvar. Jag tänker att ni kan som gå lite grann. Ni kan ta lite fire. Och så till två till musiktörer, det blir bra. Så, gör en grej. Oh my god. Okej, jag tar en av er. Det här går inte. Jag måste ta bort dem där. Haha! Yes, jag träffade dem. Jag hjälper till. Fuck! Haha! Håll dem upptagna. Oh my god, det kommer Reaper här. Det är inget bra. Ta dem där borta på kanten. Nej, alla mina kompisar. Nej! Oh my god! Jag är lite reddis. Wow. Det var inte så jag ville ha det. Vi kör tre rader med jousters. Och bakom dem kommer en musikör. Kolla nu. Ha! Vrid inte om. Rakt fram. Haha! Vrid inte om. De ramlar ner. Oh my god. Oh nej. Stå still. Spring inte. Hold. Ladda om. Spring. Okej, det var inte så bra idé. Det var en dum idé. Vet ni vad? Jag har aldrig varit rädd för en utmaning. Vad vill jag ha egentligen? Jag vill ha... Jajamän. Nu är det bara köttiga grejer. Och bakom mig kommer någon sådana. Jajamän. Kolla nu. Haha! Oj nej, du missade. Okej. Vänta nu. Ladda om. Vi tog dem. Bra! Okej. Vi ska försöka ta en sån där grabb. Skjut nu. Oh my god! Jag tror inte jag träffade, men det gick bra ändå. Haha! Okej. Sikta. Oh my god, yes! Woo! Oh nej. En av mina... Oh nej, kanongrabbarna. Oh snap, det var inget kvar där. Ja, men det är lugnt. Det är kanongrabben! All right. Ta dem där. Kolla nu, så kluster. Oh my god, yes! Ja, jag håller med. Nej, gå inte ditåt, Oscar. Oscar, ramla inte ner nu. Boink, kom igen. Träffa. Oh my god. Jag är lite reddis. Jag vågar knappt vara fram. Den andra Oscar hoppar ramla ner, det är inte ett fan av. Okej, vänta. Oh my god, hur är det för långt ner eller? Där uppe siktar jag. Sikta. Ja, jag håller med. Jag missar. Tusan. Okej, ramla inte ner. Du får inte ramla ner. Okej. Wow, okej. Ta lite längre bakåt. Okej. Chilla här. Oh nej, där. Oh nej. Andra Oscar, ta bak. Oh my god, yes! Woo! Oh wow! Sköt skallen av dem. Nej, oj, vad är det, armen? Ja, och där är... Okej, rebenen. Kul det! Gick sönder! Yay, vi klarar det! All right. Den sista banan. A cramped battle. Oh! Är det som inne... Oh, okej, man kan se på insidan. Nej, det kunde jag bara göra utanför. Men de är här inne. Wow! All right. Det här kommer bli en utmaning. Jag bestämmer mig för att vi ska köra bara pirater. Jajelåda. De där är jag inte förtjust i, måste jag säga. Men vi är helt crazy på det sättet. Bara pirater. Jajamän. Flintlock. Går där in. Och sen så... Vi tar de dyra först. Vi tar en kapten. En kanon. Vi har en harpuner. Jajamän. Bombkastare. Och sen thunderblast.
Så ja. Gå rakt in. Haha. Okej. Låt mig inte skjuta igen. Haha. Just det. Kaptenen. Det är jag som är kaptenen. Du är inte kaptenen. Jag är kaptenen. Jag är nästan död, ja. Haha, jag är död. Ah, ja. Kaptenen, nej. Okej. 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 Du, gå lite bakåt, så här. Det går. Ah, det går inte. Det går inte. Ah. Det är okej. All right. Vet ni vad? Nu är jag arg. Nu tar vi några såna. Jajamän. Och så sen så tar vi Sarissa. Yes, det. Och lite hoppetajt. Jajamän. Och så bakom dem kör vi några vikingar. Då kör vi nämligen berserkers. Jajamän. Och så har vi några bakom dem några isskyttar. Nu ni. Oh my lord. Den här armén. Dog alla. Den där vinkeln inte bra alltså. Wow! De ramlade ner! Nej! Oh my god! Ja, några klarar sig i alla fall, det är bra. Ramla inte ner! Wow! Vilket gäng. Jag ångrar inte det här valet. Hörrni! Ni har det här. Ta kaptenen. Hoppa på honom. Oh my god, det är ganska många gubbar kvar. Oh nej! Oh, jag har också gubbar kvar, just det. Isskyttar! Vi står lite i vägen. Haha, ja, i mitt face. Okej. Så det gick bättre, gjorde det. Definitivt. Inte lika bra som jag skulle vilja. Så vi tar en hay bale. De där tar jag in, de bara tar in sig alla skott och sådär. Det blir perfekt. Och sen... secret? Nej, vi tar... vi får gå lägga fram till det till och med. Vi får stå här framme till och med. Tar ni all damage här, det blir jättebra. Det blir jättebra. Ni kan sen flyga upp och bara äga. Brawlers, lita inte på er längre. Sorry to say. Ni har inte presterat bra senaste gångerna. Ni kan gå upp. Nej, lite längre bakåt. Så. Det är lite svårt. Det är lite svårt. Vi tar en ninja. Ooh, ninja kan komma här bak, två stycken. Firework Archer. Jajamän. Och sen samurajer. Jajamän, de är hedersamma. Man kan lita på dem. Har vi någonting för 100? Jajelåda. En sköldgrabb. Så, nu är ni. Haha! Ingenting kan skada oss. Ge nu upp eller börja slåss. Varför ramlar du ner för? Det är ju inget bra alls. Haha! Ta kaptenen. Ooh! Du, den där Valkyrien for the win. Kan ni inte gå så nära kanske? Oh, snap. Okej, du gick nära. Det ville du tydligen göra. Kolla på honom. Lever han den? Nej, han lever den! Nej! Woo! Det kommer till! Kan du flyga av? Okej, då kommer flyga på mig. Flyga av. Åh nej, det är bara jag kvar nästan! Åh nej, jag får dåliga flashbacks! Nej! Wow! Oh my lord, det här blir läskigt. Okej, vet ni vad? Oh my god, nu! Vi ska bara ha såna här, tänker jag. Inte bara, men då ska jag få dem att flyga av. Jag ska försöka kisa. Yes. Hey bells, ni kan gå upp där. Det blir jättebra. Soak up the marrows. Vi har några balloon archers här bakom också. Det blir jättebra. Ta bort en sån här som till balloon archer. 180 ändå. Painter, du kan gå rakt upp här. Så ja. Nu är du. Jag tar en av dem här. Nej, vet du vad? Jag tar en av mina ballongkrabbar. Hej! Ni där uppe! Ta en ballong! Haha! Ta en ballong, det bjuder jag på! Skoj med ballonger! Varför skjuter jag så snett för när jag är i det här läget? Han överlevde! Ballonggrabben! Jag gillar att skjuta ballonger på folk! Aha, kolla, flyg omkring! Ballonger på grabbar! Sån är jag! Håll mig säker, mina vänner! Åh, jag missade, tusan! My bad! Haha, jag träffade visst en kompis, tror jag! Haha! Nu! Så, bra! Skjut lite firework på honom, är ni snälla. Firework på honom. Oh, Jesus, vad han är aggressiv. Oh. Flashbacks. Nej, inte igen. Oh, okej.
Åh nej. Ah, det var roligt. Jag tror fortfarande på idén att ha hay bales här framme, typ sådana där. Sen genom dem. Nej, det kommer inte hjälpa med någonting. Det är inget bra med de som springer rakt igenom på den här banan, tror jag. Om man inte prövar secret, förstås. Vi prövar den där. Den där kör vi rakt igenom. Aj, en låda. Sen kommer nog taekwondo-grabbar. Sen kommer the teacher. Sen kommer balloner, två stycken. Jajamän. Glöm inte bort. Icke att förglömma. Spring igenom! Haha! Den del på någon, den del på någon, den del på någon! Ah! De började brinna lite grann i alla fall. Det gick inte jättebra, men... Oh! Gratis! Taekwondo! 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 Nej, jag dog! Taekwondo är död! Nej! Är du enda taekwondo kvar? Vi måste flytta på oss, vi är beskjutna. Okej, okay, taekwondo! Taekwondo! Åh, jag dog. Tusan! Åh! Åh, så frustrerande. Okej, okay, det gick inte lika bra som jag hade hoppats. Vi kör en... Nej, vi kör en Reaper. Jag tror de är bra mot mängderna här, liksom. Jag tror fortfarande på dem där. Jag tar inte, om man får längre bakåt, så. Och sen så tar vi massa skelett. Jajamän! Vi har två såna. Det är viktigt för vi har räknat upp det. Okej, ta en till sån där. Så, nu är ni. Nu är ni. Hehe, åh, en dog. Nej. Gustav, nej. Det är lugnt, okej. Okej, så länge vi inte tar Reaper nu så är det lugnt. Eller jag är lugnt inte om det är, men alltså, Reapern är bra. Reapern är bra. Så in i bomben. Håll dem upptagna. Oh my god, oh my god. Att instadöta alla de där små. Haha! Har jag någon? Du är kvar. Ta dig. Hopp, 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 hopp. Åh, det är dog! Nej! Åh, det är inte den bästa idén. Det var bara de här kvar. Tusan. Åh. Vad händer om Reapern är längre framåt? Om den kommer fram utan att gilla sig. Om inte de skjuter på den nu förstås. Det gjorde de inte. Eller en gång. Okej, okay, ja, men whatever. Hur mycket gjorde det på den? Ingenting nästan. Det är lugnt. Nu är ni. Haha. Oho. Okej. Okay. Oh my lord, vilket liv. Ha. Haha. Oh, man kanske ska ha pilar för Reaper i och för sig. Det här var trevligt. Där dog Reaper. Okej. Okay. Vet du vad, vi tar fram några healers i den. Så tar vi dig några steg bakåt. Jag vill ha Reaper, den är bra. Okej, okay, så tar vi... Vart tar vi då en healer? Om inte den dör av det förstås. Jag vet inte om det fungerar i det här spelet. Vi har några bardar som tar lite smällar. Jajamän. Så, nu är ni. Oh. Okej, okay, den healas i alla fall. Jag är inte illas i alla fall. Nu är ni. Nu är ni. Haha! Okej. Okay. Oh my god, jag säger Reaper. Ta dem, det kommer fler. Håll upptagna, det kommer fler gubbar. Oh Jesus. Reapern är bra. Reapern är bra. Håll oss tillbaka så att de inte missar oss. Så, bra. Haha! Vi måste hålla oss i dörren här så att de inte... Åh, mina healers är borta. Okej, okay. Det är lugnt. Jag har dig, jag har dig. Det är viktigare. Håll andan. Haha! Jag är ett skelett. Kom ihåg mig så lätt. Åh, kan vi vinna nu? Vi vinner! Yay! Awesome! Åh, var det en till ändå? What? Det fanns fler! Oh snap. Okej, hörni, då gör vi det i nästa avsnitt. Jag trodde vi skulle bli klara nu, men det blev vi inte. Oh my lord! Det kommer bli spännande. Vi kör vidare, hörni. Det är ett löjligt spel och det är fantastiskt kul. Hoppas ni gillar det i alla fall. Till nästa gång. Det är jag som Dando. Hejdå!